Hej allihopa, hoppas allt är superduper bra med er, för att det är väl med mig i alla fall just idag. Alltså det har varit väldigt oklart den senaste tiden, men idag känner jag att det är på en okej skala skulle jag kunna säga. Jag har inte alls planerat att vlogga idag, utan det var mer att jag sitter här. Jag fick lite ångest över att jag sitter och går igenom så här, vad heter det, universitet och sånt där, för att det börjar närma sig mitt val. Jag tar ju som sagt studenten nu till sommaren blir det, så att jag har en termin kvar att gå på gymnasiet. Därefter måste jag välja ifall jag vill plugga vidare på universitet, högskola, folkhögskola, eller ska jag ta ett sabbatsår, ska jag satsa på YouTuben, eller I don't know. Alltså det här är så jobbigt, för jag sitter liksom i Lund universitet, jag sitter liksom i Kalmar, jag sitter med Jönköping, jag sitter Malmö. Alltså det är så här, woo, shit. Det kan jag prata lite mer om. Vad tycker ni om universitet och så vidare? Vill ni plugga vidare när ni blir stora? Vad vill ni bli för någonting? Finns det någon stad ni tycker att jag ska satsa på? Typ så här, Göteborg är jättebra, eller satsa på Stockholm eller någonting. Jag bor ju i Uppsala och det kallas ju studentstaden. Men grejen är att jag är lite så här, jag skulle vilja testa något nytt. Jag skulle vilja testa något nytt. Nu sa jag upprepar mig själv, men i alla fall. Alltså jag vill ju komma bort ifrån Uppsala ett tag, känner jag. Antingen då ta ett sabbatsår och resa, eller åka utomlands och plugga. Det finns ju också det alternativet. Men jag vet inte, jag är så osäker på den här fronten, verkligen. Men jag känner så här att om jag flyttar ner till Göteborg, liksom, nu var det ett ganska dåligt förslag, vi säger Kalmar, jag flyttar ner till Kalmar, liksom, hur ofta kommer jag kunna resa hem till Uppsala? Kommer jag någonsin få träffa Niklas igen? Alltså det är liksom sånt här som väger in. Jag tycker det här är otroligt jobbigt. Men tipsa mig jättegärna om städer ni tycker att jag ska kanske kolla upp lite extra på, ifall det finns någon bra skola där. Men det sitter jag och gör, för jag var på SACO-mässan för ett bra tag sedan nu, men i alla fall. Jag sitter i min mysdress, som alltid. Jag älskar myskläder, som ni kanske vet. Har ni inte mig på Snapchat, lägg till mig där på Snapchat, för att där får ni alla olika tips jag ger dagligen, kan man väl säga. För att jag pratar om mys, jag pratar om pluggtips, jag pratar om livet, jag ger lite hemligheter kanske. Men i alla fall, idag hade jag inte tänkt att vlogga. Jag bara tog upp vloggkameran och vloggar. Jag ska på födelsedagskalas idag. Jag vet dock inte ifall jag kan filma där, för att det finns folk som kanske inte riktigt vill bli filmade. Men det är det jag ska göra idag. Jag funderar på att gå och kolla lite julklappar och så vidare. Jag har inte kommit så långt i min utveckling med julklappar, men vi kör igång med den här dagen. Woho! Vet ni vad jag insåg precis just nu? Jag har inte haft klänning på mig på jättelänge, och jag älskar att ha klänning på mig. Så idag när det är födelsedagskalas, vad det nu heter, ska jag ha klänning på mig. Men jag vet inte vad för klänning jag ska på mig. Jag kanske ska ha på mig kjol. Jag vet inte, jag hatar sån här dilemman. Jag vill ha på mig mina myskläder hela dagen. Jag älskar myskläder. Alltså jag skulle kunna bo i myskläder. Är det någon annan som är som mig? Så det här fick ta och bli dagens outfit. Jag tyckte den faktiskt var helt okej, lite basic, bara en klänning. Det var länge sedan jag hade på mig någonting mörkt. Tillsammans med min sjukt fina rosa väska. Sen även min nyförskaffade Asum-klocka. Men där får bli den. Och jag glömde säga en sak till er dessutom. Att jag skulle ha spelat in en video imorse. Och det känns som att allting går emot mig för att spela in en video. Det är därför jag vloggade, det var lite spontant sådär. För att jag råkar sönder en av mina studielampor. Så jag behöver en ny studielampa. Så det ska vi också fixa idag. Men nu ska jag skynda ut i bilen, och vi ska åka till Stockholm på födelsedagsglas. Det har jag redan sagt, men det är Stockholm det är. Så det är en bilresa dit. Wolfie, snälla dra inte. Vi känner att det blev lite för hög ljudvolym inne på kalaset, kan vi kalla det. För att det är liksom nästan till hela släkten är där. Och i princip alla har barn som är runt 4, 5, 6 år. Så det blir en väldigt hög ljudvolym. Som både jag och Nicke känner att det blev lite för jobbigt. Så vi tar en sväng med Woofy sen. Och kollar lite. Det låg väldigt fint ner till vattnet och allt möjligt. Jag känner mig typ helt slut i huvudet. Men vi ska börja kanske röra oss hemåt snart. Vi ska gå in, fika lite till. Jag har ätit alldeles för mycket fika just nu. Jag känner hur full min mage är. Men det fanns så här allt möjligt, från tårta, kladdkaka till kakor. Och jag är jättesöt sugen. Så det där var ju bästa stället för mig. Och dåligt för min diet. Vi ska väl upp här. Ska vi gå vidare? Wee! Ja, men vi rör oss hemåt sen. Syran följer med hem till Uppsala. Och vi ska väl förbi Ikea och försöka hitta en sån här lampa till mina studiolampor. Wow.
Alltså jag blir så förvirrad utav det här. Det är så mycket lampor överallt. Vi är på Bauhaus nu och ska försöka hitta en alltså inte en lampa utan en sån här glödlampa. Och jag tror att det är någon speciell lampa jag har till mina studiolampor, så vi får ju se ifall vi hittar det här. Åh, jag gillar inte sånt där. Usch, vad tog Nicke vägen då? Hallå? Nu är det faktiskt så här, jag lyckades hitta Nicke. Och sen så har vi hittat lampor. Men grejen med de här lamporna är att jag vill ha på 5000K. Men det finns bara på 4000K. Så jag hoppas att de här går att ha ändå. Att det blir samma bra ljus som jag hade innan. För att annars måste jag typ beställa lampor från Tyskland. Och det vill jag inte göra. För jag är alldeles för lat för det. Så nu ska vi åka och hämta syrran och mamma på Ikea. För de drog dit. Och sen ska vi hem och äta. Sen får vi se vad som händer. Alltså, ni vet känslan när man kommer hem och man har förväntat sig någonting. Och så blir det inte alls som man har tänkt sig. Man blir typ jätteledsen. Och jag blev jätteledsen över den här lampan. Det låter så fånigt, men jag blev faktiskt jätteupprörd över den här lampan. För att den här är på 4000K. Det är Kelvin tror jag det heter. Och jag ska egentligen ha en på 550. Så när jag ställde upp mina studielampor så här, så ser det helt fel ut. Jag trodde inte det skulle bli så stor skillnad som det blev. Så jag vet inte hur jag ska lösa det här och hur det kommer bli med videos och sånt där. För att jag kan inte ha en studiolampa. Jag vill ha två studiolampor för då får jag det perfekta ljuset. Ska jag använda en? Och jag kan inte använda den här lampan för den ser jätteful ut. Och jag köpte ju två såna här lampor för att jag skulle kunna liksom använda samma ljus, tänkte jag. Men alltså det är gult. Alltså det är gult ljus och det är så äckligt och det är bara så fult. Och jag bara, jag vill inte ha det här vita ljuset. Men jag vill ha liksom mot det gula vita ljuset. Och så blev det bara fel. Och jag bara nej. Men i alla fall, jag försöker bortse från det. Jag sätter på min mysdress. Like usual. Cozy. Grön är den i alla fall. Nu ska vi in och äta lite. Och vi ska äta fondue. Gud så gott. Sen så ska vi kolla på lite film tänkte vi. Och äta chips. Det känns nästan lite som att jag byter klädesplagg emellan typ varje video jag gör, eller vad man nu ska säga. Men i alla fall, ni hör min röst och jag låter så här i princip varje kväll. Alltså jag har jätteproblem med mina halsmandlar och det har jag haft i flera år. Och jag känner, shit, min röst den låter jättekonstig, jag ber om ursäkt för det. Men det här är jag på vintrarna och jag hatar det och jag dricker hur mycket te som helst och typ varma drycker för det ska försvinna. Men efter jag har suttit stilla ett tag och liksom bara, jag vet inte, inte pratat ett tag, så blir min hals typ jättesträv och det gör jätteont att prata, så egentligen borde inte jag prata nu heller. Men i alla fall, jag har min morgonrock på mig. My lovely morgonrock. Och jag ska gå och lägga mig, fast först tänkte jag typ ta lite askorbinsyra, tänkte jag. Alltså ditt pulver som är typ, vad är det, C-vitamin som gör att halsen mår lite bättre. Och sen ska jag gå och lägga mig. Gud, min röst är helt mupp, alltså förlåt. Men i alla fall, jag hoppas att ni tycker att det har varit lite kul att följa med mig idag. Och ifall jag gjorde någonting roligt, det vet jag inte riktigt. Men i alla fall, tumma upp den här videon i sådana fall. Och prenumerera på min kanal ifall ni är ny här och tillhör vår glädjespridda familj. Så ses vi snart igen och... ja, så snart som möjligt hoppas jag. Och glöm nu inte, var er själva, älska er själva. Puss, love you, bye!